Hej, välkommen till en ny video. Du tror säkert att superkrafter bara förekommer i filmer och serietidningar. Men det finns också människor i verkliga livet som har superkrafter. I vissa fall vet du inte ens hur du fick dem. Idag ska jag visa dig 10 personer som visar upp sina superkrafter på kameran. Är du ny på den här kanalen, se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Scott Flansburgh är en 57-årig man från New York som har en häftig superkraft. Och när du måste göra ett matteprov kommer den också väl till pass. Scott är trots allt känd som The Human Calculator. År 2001 blev han förklarad som den snabbaste mänskliga räknaren av Guinness rekordbok. Scott är ivrig att lära ut sin specialitet till andra människor. Han reser runt i världen och erbjuder alla typer av kurser. Till och med Stan Lee kommenterade hans talang och var imponerad av att han var snabbare än miniräknare. Ja, du hörde rätt. Scott bevisade faktiskt att han kan räkna snabbare än en miniräknare. Hur häftigt är inte det? I verkligheten är Scott matematiklärare och numera har han till och med ett eget tv-program om matematik. Skulle du vilja också kunna räkna så snabbt? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 9. Vid 17 års åldern kämpade den ryska boxaren Aksab Tamayev från Groznyj, Tjetjenien för första gången och han lyckades vinna matchen, vilket gav honom smeknamnet Hulk. Sedan dess har han kallats den ryska Hulken och med åren har han blivit expert på olika kampsporter. Förutom sin otroliga kroppsmassa har han också en av världens tjockaste halsar. Hans hals har en omkrets på 54 cm och hans huvud är så starkt att han till och med kan dra en bil med den. Det ser ut som om du definitivt inte vill ha några problem med den här killen heller. Enligt honom själv sägs han ha fått sin nacke och sin fysik genom att göra en massa bänkpress och knäböjsövningar med jordbruksmaskiner. Nummer 8. Budimir Sobat, även känd som Buddha, är en 56-årig dykare och han lyckades slå världsrekordet för den längsta tiden han kunde hålla andan under vattnet. Han lyckades hålla den 22 sekunder längre än den tidigare rekordhållaren. Budimir lyckades sätta detta rekord i sin hemstad Sisak i Kroatien den 27 mars 2021 inför ett stort antal journalister och läkare. Den dagen höll han andan i en till synes omöjlig totaltid, 24 minuter och 33 sekunder. Vad är hans hemlighet? Vissa säger att det är en superkraft. Budimir säger dock att nyckeln till hans framgång är att fokusera på sitt hjärtslag samtidigt som han håller ögonen stängda. På så sätt kan han lyssna på sitt hjärta och blir lugn. En annan strategi han använder är att räkna muskelkontraktioner för att hålla sig vid medvetande. Nummer 7. Zhang Zixu är en kinesisk man som har övernaturligt starka krafter. Kolla in det här videomaterialet där han lyckas böja ett metallrör genom att sparka på det. Men han gör även andra imponerande bedrifter, bland annat genom att bryta kabelband eller vad sägs om att bryta röda tegelstenar med sina bara händer, som om det vore ingenting. Det är oklart hur han blev så kraftfull, men jag tror definitivt att vi kan kalla detta för en superkraft. Det som jag tycker är mest otroligt är hur han till och med lyckas bryta sönder småstenar med sina bara händer. Hur tror du att han fick dessa superkrafter? Nummer 6. Att bli träffad av blixten är utan tvekan en av de märkligaste saker man kan uppleva. Men en man vid namn Tony Chichoria säger att han till och med fick superkrafter av det. Innan blixtnedslaget gav honom dessa superkrafter var han en vanlig läkare. När han var 42 år gammal gick han på gatorna i Albany, New York och bestämde sig för att ringa ett samtal på en offentlig telefon. Efter att ha lagt på luren och tagit några steg slog en blixt ner i honom. Enligt mannen såg han sig själv ligga på marken med ett blått och vitt ljus omkring sig. När han slutligen vaknade upp på sjukhuset tyckte han att han hade en riktigt häftig historia att berätta. Men 2 veckor senare fick han en märklig lust att spela pianomusik. Före händelsen hade han aldrig varit intresserad av musik. Men på nolltid lyckades han till och med skapa vackra pianokompositioner. Nummer 5. Minns du Stålmannen som kan se genom föremål med hjälp av röntgensyn? Tydligen är detta inte så fiktivt om vi får tro Natasha Demkina. Den här tjejen som föddes 1987 hävdar att hon har en speciell syn som kan slå på och av, vilket gör att hon kan se inuti människokroppar.
Denna gåva gör det möjligt för henne att se organ och mänskliga vävnader, och det gör det också möjligt för henne att ge medicinska diagnoser. Sedan dess har hon hållit otaliga föreläsningar över hela världen. Discovery Channel bjöd till och med in henne och bestämde sig för att undersöka hennes superkraft. Hon berättade för dem att när hon var 10 år gammal började hon manifestera sina krafter. Hon säger att hon på en bråkdel av en sekund kan växla till vad hon kallar sin medicinska vision och sedan analysera och se människors organ. Tror du att denna superkraft verkligen existerar? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 4. Hur många människor i världen kan säga att de kan pumpa upp däck med sin näsa? Möt en man vid namn Ni Yongbing som tydligen har en kraftfull näsa. I följande video som filmats i Chengdu i Kina använder han sina märkliga färdigheter för att blåsa upp bildäck. Mannen håller en gummislang mot näsborrarna och blåser så hårt han kan. Han kan till och med göra detta medan flera personer stod på bildäcket. Men han skulle inte ha haft den här förmågan hela sitt liv. För några år sedan berättar han för en läkare att när han blåser upp ballonger med näsan skulle det gynna hans hälsa. Numera hoppas han kunna resa runt i världen med sitt nummer för att tävla i olika talangtävlingar för att visa upp sin unika förmåga. Nummer 3. Norman Gary är en världsberömd expert på allt som har med honungsbin att göra. Han är professor, forskare och författare, och även om han kanske inte har några riktiga superkrafter är det ganska imponerande att ha flera bin på sin kropp samtidigt som han spelar ett musikinstrument. Men oroa dig inte, han har specialiserat sig på att hantera tränade bin i ungefär 7 decennier. Norman lyckades till och med en gång träna bin som samlade nektar från en svamp i hans mun. Hur bisarrt är inte det? Dessutom har han också rekordet för flest bin i sin mun, 109 stycken. En annan av Normans prestationer deltog officiellt i Guinness världsrekord där han bar en biodräkt med cirka 40 kilo bin på kroppen. Jag tror inte att många skulle våga imitera honom. Själv blir jag galen när jag hör bara ett surrande ljud. Nummer 2. Daniel Kish är en 55-årig man som föddes blind. Han trodde först att han på grund av detta aldrig skulle kunna gå någonstans, men han lät det inte stanna vid det och lyckades utveckla sin egen metod för att ta sig fram genom livet utan hjälp från andra genom ekolokalisering. Ekolokalisering är normalt en metod som används av valar och delfiner för att navigera, men Daniel upptäckte att han kunde göra ett klickande ljud med sin tunga, vilket gav honom eko tillbaka från föremål i hans omgivning. Detta gjorde att Daniel kunde röra sig fritt vad han ville och ändå resa runt i världen. Idag är han också ordförande för en ideell organisation som heter World Access for the Blind, där han och ett team av människor lyckades lära mer än 500 blinda barn att använda denna ekolokaliseringsmetod. Nummer 1. Hur många saker kan du komma ihåg från det förflutna? Mer än 50% har du förmodligen redan glömt. Men detta gäller inte för en kvinna vid namn Rebecca Sharrock. Hon har HSAM. Endast ett fåtal människor i världen har detta. Och det innebär att du kan komma ihåg varje detalj från ditt liv. Så denna superkraft eller gåva förhindrar att du glömmer något. Rebecca kan till exempel återberätta hela serien av Harry Potter-böcker samt alla minnen från när hon var liten. I sin bok beskriver hon sin oförglömliga upplevelse i detalj. Hennes första minne när hon var 12 dagar gammal är att hennes föräldrar bar henne till förarsätet i deras bil och satte henne där för ett foto. Hon minns också exakta detaljer vad som hände på alla hennes födelsedagar. Vilken sorts superkraft skulle du vilja ha? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.